Radio Sölvesborg. Ni lyssnar på Radio Sölvesborg 92,0 med mig, Malin Thorén, i programserien Malin möter. Idag har jag klubbchefen från Mjällby AIF i studion. Välkommen Jakob. Tusen tack. Presentera dig vem du är. Vem är Jakob Lennarsson? Oj, jag är från Sölvesborg, bott i Sölvesborg hela mitt liv och det, allt talar väl för att jag förblir sölvesborgare livet ut också. 34 år, två barn och jobbar i Mjällby AIF som förhoppningsvis är ett av Sölvesborgs stolta ämnen, en bra framtid till mötes. Jag är ju så här att jag är uppvuxen i innerstan, eller inne i Sölvesborg, om man då jämför med Listerlandet. Mm. Och då är det ju så här, har jag fått höra liksom mun till mun, att håller man då på Mjällby, då bor man på andra sidan bommarna i Sölve. Jag vet inte om du har hört talas om det innan. Så min fråga är, var är du uppvuxen? Du är ju klubbchef för Mjällby AIF. Är du uppvuxen på rätt sida bommarna i Sölve? Det är säkert, jag hoppas att det där var förr i tiden, för nu jobbar vi väldigt hårt för att hela Sölvesborg ska verkligen hålla på Mjällby. Men utifrån din tes då så är jag väl på den sidan där man då håller på Mjällby, enligt vad du säger. Jag är uppvuxen och född i Håsaby, som ju ligger mellan Mjällby och Hörvik på Listerlandet. Jag gör en rättelse här då, här att det här är liksom bara någonting som har gått i folkmun, så det är ingenting som vi står för. Eller exakt, så. Ja. Exakt. Hela Sölvesborg är Mjällbys lag. Ja. Och du är ju då väldigt engagerad från början i Mjällby AIF innan du kommer in i din roll som klubbchef. Var är ditt engagemang där innan du blev klubbchef? Vilket år? Vilket år jag blev klubbchef? Ja. Oj, vad var det? 2022, va? Ja. Sommaren där. Ja. Så det är snart 2 år sedan. Och innan dess hade du ändå ett engagemang där? Ja, jag har ju som många andra blivit uppväxt innanför Strandvallens stängsel. Med att vara ungdomsspelare från början, från 6 år. Ett par år i A-truppen och sen supporter hela vägen. Och sen har jag engagerat mig som ideell ungdomstränare. Jag var anställd 2016 som akademiansvarig och P19-tränare. Och sen då sen 2020 så är det mitt heltidsarbete. Blev kommunikation och eventansvarig först och sen så jobbade jag med det några år här och sen fick jag äran att bli då klubbchef 2022. Men supporterskapet har ju såklart hängt med sen starten, och det har väl, som i många andra relationer, så kommer det från tradition och från familj som har hållit på Mjällby AIF. Och sen har du ju en historia som ekonom. Du är utbildad ekonom och jobbat på bank tidigare. Mm, mm. Vad har du med dig liksom av de delarna in i det rollen du har idag? Ja, men nu har jag ganska bra delvis klart när jag utbildade mig till, jag har väl egentligen alla mellanstadie, lågstadie, högstadie sagt att jag vill bli såklart fotbollsproffs. Det vill väl alla som spelar fotboll. När man började se att det kanske inte blir den drömmen, så vill jag bli idrottslärare. Men när jag sen då kom där och skulle göra ett gymnasieval, så kände jag att jag vill ha en bred utbildning som man kan använda på många delar, och då blev det ekonom och sen till slut inriktning bank och finans. Och det känner jag väl att jag har god nytta av nu, när det handlar mycket om budgetarbete och målsättningsarbete kring ekonomi. Och det är klart att när du blir ansvarig för ett stort företag som ändå Mjällby är, så är en ekonomiutbildning alltid bra i ryggen. Sen skulle jag säga att den största hjälpen jag har fått från min bankutbildning och erfarenheten är ju att liksom, det var ändå mitt första arbete. Du lär dig hur du ska förhålla dig till kollegor, hur du ska arbeta i team, hur du ska passa tider, hur du ska gå på roliga möten, hur du ska gå på tråkiga möten, och sen hur arbetslivet kan vara. Så att jag har fått en jätteanvändning av mina år på banken som jag kan få precis ta med mig livet ut. Socialt samspel. Mm. Jag har väl aldrig varit problem att prata i för sig, det fick väl min mamma erfara på alla sådana här utvecklingssamtal när jag var liten. Men jag kanske har blivit bättre på att prata i ett läge. Okej. Okay. Men Mjällby AIF, vad finns det för värderingar? Vad finns det för grundpelare? Vad finns det för ramar? Du är ju ute och presenterar de här delarna för olika verksamheter, olika föreningar och... Men vi är ju, det hade jag nu kunnat prata 3 program om, att Mjällby AIF byggs väldigt strategiskt och just nu liksom mot ganska tydliga målsättningar, och
Men vi vill samtidigt vara det Mjällby AF historiskt också har varit. Och det är ju en ideell förening som verkar i olika sammanhang, både på en fotbollsplan men också utanför, för att engagera väldigt många människor och skapa ett sammanhang. Det görs det genom att vi, som vi har nu med våra matchfunktionärer, med våra ungdomsledare som får 0 kronor i ersättning men ändå lägger ner extremt mycket tid. Även de projekten som rör samhället i stort med alla de delar vi gör i samhällsinsatser är också att väldigt många människor berörs, och där någonstans är grunden. Men vi är också ett fotbollslag som ska vinna fotbollsmatcher, och vi slåss på en extrem hög nivå i den högsta serien i Sveriges största sport. Och då krävs det också att du inte behöver göra avkalk för din identitet, men det krävs också att du faktiskt blir det här stora företaget, tar beslut som inte har tagits i Mjällby innan egentligen, både för att överleva men också hela tiden bli bättre. Men Mjällbys identitet, som egentligen byggs av de tre värdeorden lojalitet, passion och hårt arbete, det vill alltid vara kvar, eller det ska alltid vara kvar i Mjällby AF. Det är grundstenarna. De tre orden har blivit våra tre grundstenar nu, och de är viktiga. Sen pratade du att ni har ju strategiska planer, och ni har olika, ni har ny, som ni sätter på treårsplaner. Ja, det är en strategisk treårsplan egentligen. Ja. Och sen 2016 när Mjällby AF var på ruinens brand, där vi hade minus 4,5 miljoner i kapital och låg 47:e bäst i hela Sverige. Vi var alltså på väg att ramla ur division 1, så mådde Mjällby väldigt dåligt. Och då kom ju en ny styrelse som ledd och fortfarande ledd, vilket vi är tacksamma av Magnus Emius, vårdförande, som då också skapade en struktur hur Mjällby AF strategiskt skulle ta sig framåt. Och då är den planen som du nämnde, Malin, med en strategisk treårsplan blev liksom nyckeln. Och den säger ju egentligen att här är Mjällby idag. Vad är vårt nyläge? Alltså vad vill vi vara om 3 år? Mm. Och sen emellan där så behöver vi också prata om, som egentligen det viktigaste, vilka målsättningar har vi? Vilka aktiviteter ska vi göra de här 3 åren för att nå det här nyläget? Mm. Och så ska det följas upp egentligen månadsvis. Även om det är 3 år till så ska det liksom kontinuerligt följas upp. Och det tror jag är en av de absolut största anledningarna till att Mjällby AF är där vi är idag och har gått så snabbt framåt och också kunnat behålla detta. Kombinerat med den kärlek och fantastiska passion som många människor är. Att den kombinationen är nog nyckeln till att Mjällby är där man är idag. Mm. Du nämnde innan för mig när vi pratade här tidigare om jämställdhet. Att det var ett nytt mål. Ja, det är det. Och det är väl för att vi är ju ett stort företag nu. Vi har 60-65 anställda. Och det är klart att jämställdhetsfrågan inte bara ska tas upp för att den ska tas upp, utan att det är en extremt viktig del i ett företag. Att ha en jämställd organisation är bra för vår utveckling, både vad gäller hur produktiva vi kan bli, hur skickliga vi blir, hur stämningen är. Så att det är klart att vi vill skapa det. Men sen handlar ju inte jämställdhet bara om numerären. Ibland kan man hänga upp sig väldigt mycket på att det ska vara bara extremt jämnt mellan anställda, män och kvinnor. Men det är nästan ännu viktigare att de som är i föreningen, oavsett om de andra kvinnor, ska få rätt förutsättningar. Rätt förutsättningar till löneutveckling, rätt förutsättningar för att säga och påverka Mjällby AIF, rätt förutsättningar till att bidra till våra målsättningar. Det har väl, jag skulle vilja säga att det har väl aldrig varit dåligt i Mjällby. Men det har kanske heller aldrig jobbats med det. Utan det har tagits för givet. Liksom. Man har gjort det bra. Men planen till 2027 att det ska finnas en mer tydlig plan hur vi jobbar för det. Om man då ser till föreningens intäkter, hur bygger man en förening? Var kommer intäkterna från? Ja, för Mjällby AFs del så är ju har vi ju ungefär 60 miljoner i intäkter. Och det är en tredjedel av dem, lite mer, kommer från SEF-medel, alltså Svensk Elitfotboll, som är vår intresseorganisation. De driver in pengar till exempel genom Discovery-avtal, TV-avtal, till exempel genom ett sponsoravtal med Unibet. Och sen fördelas det ut till oss klubbar. Så ungefär 21-22 miljoner kommer därifrån. Vi får ju såklart sponsorintäkter som ligger mellan 10-15 miljoner. Vi får publikintäkter som ligger mellan 7-10 miljoner. Och det där är våra största då. Sen finns det många andra delar där vi får. Vi får ju till exempel en UEFA compensation som inte många känner till. Att om
lag i Allsvenskan går långt i Europa så ersätts de av UEFA, det vet ju alla. Om Malmö går till Champions League gruppspel så får de ju en himla massa pengar. Mm. Då har UEFA en modell att, för att kompensera övriga klubbar i Allsvenskan som inte går till Europa, så betalar de ut pengar till oss då, för att inte glappet ska bli så stort. Så att, och ju bättre det går för våra lag ute i Europa, ju mer pengar går för Mjällby. Så det är ju en anledning att faktiskt heja på de svenska lagen i Europaspel, för att då kommer mer pengar tillfalla Mjällby då. Men där är väl vår stora intäktsmassa som är given. Sen har vi ju kanske den potentiellt största av alla, och det är ju hur vi säljer fotbollsspelare. Och det var ju rätt intressant när du berättade, för jag hade ingen aning om detta innan. Jag tycker detta var jätteintressant också med intäkterna kring hur det går för de andra lagen i Europaspelet. Men just det här hur man jobbar med för att se potentialen i en spelare som man sen kan utveckla och sälja vidare. Det tycker jag är rätt så häftigt, det arbetet ni gör där. Kan du inte berätta lite om det? Jo, det är också en väldigt, väldigt stor fråga. Men som jag sa till innan, att det var ju jag är ute och pratar om Mjällby, vilket jag är väldigt, väldigt glad att få göra, för det är en av mina viktigaste punkter i min arbetsbeskrivning, att liksom öka vårt varumärke och berätta vad Mjällby är. Så är det ju faktiskt den här delen som åhörarna och de som lyssnar blir mest intresserade av, att hur säljer man fotbollsspelare. Och det är klart att jag älskar alla de spelare som är i vår A-trupp och vår akademi, men branschen ser ut så att de faktiskt är, det låter rått att säga, men de är ju någon form av handelsvara. Att vi tar in spelarna vi vill ju, det säger vi ju direkt, vi vill att de ska vinna fotbollsmatcher till oss, men vi vill också utveckla dem som spelare och människa. Och vi gör det på ett tillräckligt bra sätt, så är de värda mer än när de kom in i vår A-trupp. Och det är klart att gör de sen är bra ifrån sig, så är det ett ganska naturligt steg att de ska säljas vidare till andra klubbar. Men det är ju inte heller bara att ta in en spelare och peka på dem, utan det är väldigt mycket tid bakom det. Det är därför vi lägger tid på och resurser på vår akademi. Om vi har fler ledare så kan de utbilda våra spelare bättre. De blir bättre när de kommer upp på vårt A-lag, och sen kan de utbildas och säljas vidare. Men det är också hur vi tar in spelare som inte är så utifrån. Mm. Hur det görs med scouting, hur tidigt vi börjar kolla på spelare, att de kan följas i flera år för att se om detta är rätt spelare. Vi tar sedan in dem till egentligen från scouting till vår sportchef Hasse Larsson, som får då kolla på spel en gång extra, och sen så tas de in dem. Men då görs de med det genom att vi redan vet om vilken profil de är, vi vet vad de är för människa, vi vet vad de har för styrkor, vi vet vad de har för svagheter. Och sen tar man in dem i Mjällby för att de ska passa, och sen utbildar de vidare då. Och den sista delen i hela den här liksom delen är att vi gör man har en truppstrategi. Att spelare som är under 25 år är de spelare som statistiskt sett och historiskt sett säljs för mest pengar. Så mellan 18 och 24 år är liksom the golden age för att sälja spelare. Och då gäller det att se till att stor del av truppen är den åldern. Vi kan inte ha spelare som bara är 26, 27, 28 år. Det är kanske då de är som bäst på planen idag. Men vi har inget truppvärde. Det handlar om rätt ålder, det handlar om rätt spelartyper, det handlar om att de ska få speltid. Och ska du sälja en spelare så ska den vara mellan 18 och 24 år, långa kontrakt och få speltid i Allsvenskan. De tre komponenterna gör att en spelare blir så värd så mycket som möjligt. Sen ska du inte bara ha de spelarna. Vi har ju fantastiska spelare som Jesper Gustafsson, som är, vad är han, född 94, som är kanske vår viktigaste spelare. Men han är kanske inte heller den typen som kommer säljas för 15-20 miljoner, men han är ju otroligt viktig för vår lag. Så därför är ju en strategi och en trupp ska byggas väldigt viktigt, så att man får med alla delar. Men om man tar det, för mig som är väldigt ovetande i detta, kan väldigt lite, men hur funkar det redan från början där när man ska liksom hitta de här spelarna? Vem åker iväg? Var kommer informationen? Vem scoutar? Hur fungerar det? Vi har två scouter som jobbar med att hitta spelare. Ja. Och nu är ju det så otroligt modernt att du behöver egentligen inte åka ut i ett första steg, utan du kan i program skriva in att vi vill ha en spelare som är bra på detta, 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 och sen så filtreras det över hela världen och så får du en lista. Och så kan du trycka på spelaren, så är det samlat med videoklipp, med data, med statistik, hur många minuter han spelat, hur många passningar han gjort, bam, bam, bam. Och sen då så kan vi filtrera upp en lista, och sen gäller det för oss att kolla på den spelaren. Mm. Men då bygger vi upp ett
Vi bygger upp en spelarlista på alla positioner. Så vi har ju till exempel, även om vi inte ska bli av eller ha en målvakt, så har vi ju en lista på 20 målvakter som vi har scoutat. Så skulle Noel eller Alexander säljas eller Hugo och vi behöver in en målvakt, så har vi ju listor som är då färdiga och klara. Sen når ju inte alla de här 20 målvakterna eller 20 vänsterbackarna eller 20 forwards en Hasse, utan det blir ju mer att okej, vad behöver vi? Då kollar vi på vår lista, tas in i Hasse och tränarna och sen bedömer de egentligen vilka det blir och sen då behöver jag en fall i min klubb. Sjukt. Så det är ett väldigt, väldigt stort. Ja. Det är kanske det, tror jag, som har utvecklats mest i fotbollen. Liksom, inte, när det inte är just fotbollen, det är hur man jobbar med rekrytering av spelare. Men det här måste ni också göra då. För ni, era spelare som ni säljer sen, då gör ni också så att de finns med i det här filtreringssystemet. Det görs på automatik. Alltså det finns i olika program, så det är ett företag. Alltså det är ett företag som har som modell att de samlar all data, alla filmklipp och sen säljer de det. Så vi betalar ju pengar för att liksom ha ett sånt. Vi använder till exempel det som heter Y-Scout, som tror jag är det vanligaste, det är de flesta allsvenska klubbarna. Och där kan du kan trycka på vilken spelare som helst och få all data. Så det är ganska häftigt. Det är med en häftig dag. Nu är ju inte jag mest jag är inte i närheten. Det finns många av er i Mjällby som är bättre på hur just Y-Scout funkar. Men det är en häftig, ja, väldigt intressant att höra. Jag ser ju framför mig att man har någon som åker runt och scoutar och tittar på matcher och sen så skriver de ner på papper hur den här spelaren. Men nu är jag ju lite äldre, tänker jag. Ja, det här är gammalt. Så var det ju förr, och det är också ett steg. Vi har ju till exempel Niklas Röyk här som vi värvade, en dansspelare. Vet ju att vi lyfte för 1,5 år sedan att den här spelaren är bra. Sen var han inte aktuell, för vi behövde inte den spelaren. Och sen började vi förhandla med en höstas. Och när vi började kolla på en höstas igen. Och då var vi ju nere i Fredrika och kollade match också. För att det finns delar som du inte kan se på film. Det är liksom hur hans kroppsspråk är, oavsett vad planen är. Vissa delar är skönt att se också. Men du behöver kanske inte se 3-4 matcher eller chanser, utan du är ganska säker när du åker och kollar på en spelare, så har du gjort det arbetet innan att du vet nästan att den här är bra. Precis, men du vill bara liksom säkert jag kollade allt. Något som jag har tänkt på många gånger som jag funderar på just med att Sölvesborg är väldigt litet. Och ibland så kommer det ju spelare från hela världen egentligen till lilla Sölvesborg, och man jämför det med om man skulle komma till ett lag som Djurgården, Malmö, AIK. Vad lockar man med här? Vad lyfter ni fram liksom? För här är det väl, jag bara inbillar mig här att man spelar på liksom den tiden ni har i träningar och matcher och så. Men efteråt, hur har ni något gemensamt som ni skapar på kvällstid för de här som kommer inflyttade, eller hur lägger ni upp det? Jag tror att en av de absolut största nycklarna i vår spelartrupp är att det är en sån enorm hög trivsel i omklädningsrummet. Och det säger ju Rasmus Wikström som kommer från Brönnby i Göteborg, Tom Pettersson som kom, Alexander Johansson som varit i andra klubbar i Allsvenskan, säger att liksom det är en enorm lagsammanhållning här. Och det som har förändrats, vilket är ganska häftigt, är ju att backa ganska många år så ville ju många bo i Kristianstad för att det är en större stad. Men nu så bor nästan alla i Mjällby i Sölvesborg, och de bor ju ganska nära varandra, så de har ju sitt eget umgänge. Att är det träningsledigt så är de uppe på gymmet här, on training på förmiddagen, och sen så går de ner och lunchar på stan, och sen sticker de till Ritz och sen har de liksom sitt umgänge. Så att väldigt, väldigt många trivs att bo i Sölvesborg för att de tycker det är så mysigt. Och Mahmoud Moro som var förra året, han sa ju det något TV, vad är det bästa med Sölvesborg? Ja, det är att det inte finns någonting att göra, så jag kan bara koncentrera mig på fotboll. Men han menade inte att det var en tråkig stad. Nej. Men han menade att det är så lugnt och skönt här. Ja. Det är så trivsamt så jag kan fokusera på min fotboll. Det är liksom inte 100 trafikljus, det är ett. Och det uppskattar nog spelarna här. De uppskattar miljön i en annars ganska pressad vardag, att de blir bedömd på varenda passning de gör, så är det så skönt för dem att bara ha liksom människor som stöttar dem och att det är lugnt och skönt. Vad sen, roligt att höra. Jag har liksom inte tänkt på det ur det perspektivet. Sen har vi ju en, och det är ju en styrka av Sölvesborg också, att, och det känner jag också, det är därför jag aldrig känt ett minsta behov att flytta. Det är som, vill du ha en puls så har du 2 timmar med tåg till Köpenhamn eller 1 timme och 25 minuter till Malmö, och där är ju spelarna ibland också. Men det är ju inte så att de vill bo där, utan liksom där. Så att du är heller inte helt avskärmad. Men Sölvesborgs gemytlighet är väldigt uppskattad för spelarna i Mjällby. Vad roligt att höra.
Innan så pratade vi ju om att man säljer spelare. Förra året på sommaren var det väl som ni sålde Otto Rosengren, Noah Persson. Vad betyder det för Mjällby? Väldigt mycket. Det gjorde ju att vi ökade vårt eget kapital. Vi kunde göra satsningar både i organisationen och personalen. Vi gjorde en del ombyggnation i vår klubbstuga som vi äger för att personal skulle trivas bättre. Vi hade möjligheten att förlänga avtal för spelare. För det är också en del att förlänga avtal innan avtalen går ut kan ofta vara ganska kostsamma. För spelarna är liksom i ett ganska bra förhandlingsläge. De vet om att jag kan stanna här med mitt kontrakt för jag har några år kvar, till skillnad från om deras kontrakt löper ut och de inte har haft något. Men det är också till vår fördel att förlänga med spelarna innan någon annan klubb är intresserad och vi hamnar i konkurrens. Så det var ju en del att vi kunde göra mer långsiktigt, men vi kunde också lägga resurser på vår akademi och vi kunde med de här miljonerna se längre fram än bara 1-2 år. Vi kanske kunde till och med nu se vad är vi om 5 och vad vi satsar för att vi har möjlighet till att göra det. Sen är vår utmaning, det är att det kostar mer och mer att driva en allsvensk fotbollsförening. Vi kommer för första gången på 7 år budgetera med ett underskott. Vi budgeterar med minus 2,5 miljoner. För att vi har sett, okej, vad vill vi med Ljubbaje? Vilken målsättning vi vill nå? Ja, det kostar de här miljonerna. Men vi har bara budgeterat med de här miljonerna intäkter och då är det minus. Men det kan vi göra för att vi har en stark kassa. Vi kan inte göra det varje år så vi måste ju ha som målsättning att driva upp våra intäkter. Mm. Men de här miljonerna som kom in då gör att vi kan mer jobba långsiktigt. Göra satsningar som kostar lite pengar. Både på akademi utanför planen och vartrupp. För att på sikt då liksom verkligen vara kvar i allsvenskan och göra det vi gör. Och det hade vi inte kunnat om vi inte hade fått in det här kapitalet. Sen är vi fortfarande i ett läge där Mjällby är en liten förening. Så vi måste vara väldigt noggranna vad vi lägger våra pengar på. Vi kan inte köpa en spelare för 5 miljoner. Det kommer korta den här tiden, framtiden alldeles för mycket. Utan vi måste fortsätta fynda spelare. Vi måste fortsätta ha stor verkningsgrad på varje krona. Annars så överlever vi inte. Mm. Det är rätt intressant det du sa om att det är Europas minsta elitklubb. Kan du inte berätta om det? Ja, jag får ju säga lite att jag är inte helt hundra på att det är så fortfarande. Men när vi var kvalsvenska förra gången så blev vi utsedda till Europas minsta elitklubb. Alltså den lag i högsta ligan vars kommer från minst by. Och då räknade man ju Hällevik på 800 personer. Då det var överlägset minst. Nu har ju Hällevik väl gått upp till och nästan, där borde vi nästan 1000 personer nu. Men jag vågar säga att vi är en av Europas minsta elitklubb i alla fall. Och det är klart att det hör du ofta. Jag får väldigt ofta frågan från andra klubbar att hur gör ni för att lyckas? För att man ser liksom att vi kan slå Malmö FF 6 poäng på 2 matcher. När Malmö omsätter 10 gånger så mycket, har 10 gånger så mycket personal och 10 gånger så hög lön. Mm. Men det är också det häftiga med fotbollen. Att det inte är så, det är mer än bara pengar som styr även om det är en väldigt stor del. Vi pratade innan om engagemanget. Du har brunnit för Mjällby AIF sen du föddes, tycker jag det lät som. Mm. Det är rätt intressant, du sa årsmötena, där är det inte så att det liksom kom lite folk utan det finns ett stort engagemang även där. När man är så engagerad och blir klubbchef, hur balanserar man det? Ja, jag har inte lyckats säga det. Nej, men det är väl största fördelen med att ha det jobbet jag har, men också den största nackdelen. Fördelen är att jag brinner väldigt mycket för Mjällby AIF. Efter mina barn så blir det ju någonstans ändå mitt allt. Mm. Så är det bara, och det gör att du lägger ner väldigt mycket tid som egentligen inte känns som att du lägger ner tiden. Jag tror att ibland så, och det är jag inte ensam om, så lägger du ner ohälsosamt många timmar. Men det är också för att du gör det för att du vill göra ditt jobb, men du bryr dig också om föreningen från hjärtat, och då blir det att du vill göra allt för att det ska lyckas. Så det är väl fördelen, men nackdelen är ju också som jag sa det, att du ibland känner inte att du jobbar utan du är medelbara hela tiden. Och det är otroligt tufft när du ser delar som går sämre i Mjällby, oavsett om det är en förlust i ett A-lag eller vad det skulle kunna vara, så berörde det väldigt mycket. Och det är klart att många gånger så har det varit skönt att slippa det och bara kunna känna att nu går det lite dåligt på jobbet, men jag får släppa när jag kommer hem. Men det är svårt. Sen är det väl det som är skönt att du är inte ensam med den båten, utan det finns fler som känner samma sak de dagarna. Vad har du lärt dig på de här åren som du har varit klubbchef?
Jag har lärt mig någonting som jag gick in med inställning att det här är inte one man show. Mitt viktigaste arbete är att se till att mina kollegor som är helt grymma, att de får förutsättningar för att skina som stjärnor. Mm. Och det var ju min inställning när jag kom in, och jag upptäckte ganska snabbt att det är sanningen. Mm. Det är extremt viktigt att vi ser att Mjällby har väldigt, väldigt många människor som är bakom all den framgång som senaste åren har liksom fått bekräftelse. Sen när man blir den tråkiga svaret, så har man lärt sig väldigt mycket hur det rör sig med personalansvar, med fack och avtalsskrivning och annat, som man fick utbilda sig ganska snabbt för att vara noggrann. Men ja. Mm. Härligt att höra. Ja. Mm. Om man är väldigt känner att man blir engagerad när man lyssnar på detta programmet och tänker att jag skulle vilja engagera mig ideellt och hjälpa till, vem har man av sig till då? De får gärna ha av sig till mig, för det beror lite på vad man vill hjälpa till med. Mm. Jag kan väl oavsett om jag kommer troligtvis inte kunna hjälpa dem för där de hör av sig, men jag kan guida till rätt person. Men vi har ju ett väldigt stort engagemang kring våra matcher. Mm. Det är nästan 100 stycken som jobbar ideellt på våra matcher. Det kan vara allting från kiosker till entréer till publikvärdar till annat. Så beroende lite på vad man vill göra. Sen kan man engagera sig i många delar i Mjällby. Så vill man vara en del, så är det bara att höra av sig. Man kan höra av sig till mig, men du kan också höra av sig till vem som helst i organisationen egentligen. Och då går man bara in på hemsidan och hittar din mailadress. Maif.se, ja. Så hittar ni alla mailadresser, ja. Där, så det är bara att höra av sig. Något du vill förmedla vidare? Ja, jag skulle bara säga det. Att jag känner ju att vi för Mjällbys del och Sölvesborgs del, så är det ju egentligen ett väldigt bra äktenskap som kommer fortsätta väldigt långt framöver, och alla sölvesborgare vill vi ju ska komma till våra hemmamatcher, och den första är ju den 6 april mot IFK Norrköping som är den allsvenska hemmapremiären. Så min uppmaning blir väl i så fall att komma dit och stötta oss. Stort tack för att du deltog idag. Tack själv. Ni har lyssnat på Radio Sölvesborg 92,0 med mig, Malin Thorén. Radio Sölvesborg.